Hej och välkomna till 15 snabba här på eller från Västsvenska Handelskammaren. Och vad kan väl vara bättre än kall och mörk vintermorgon att tala om CBAM, det vill säga Carbon Border Adjustment Mechanism, gränsjusteringsmekanismen för koldioxid. Mitt namn är Jesper Örn, ansvarig för internationell handel och affärsutveckling här på Västsvenska Handelskammaren. Och alldeles strax kan ni också få träffa min kollega, experten på temat, senior rådgivare inom internationell handel här på Handelskammaren, Peter Hellman. Men om vi först tittar lite på en bakgrund till ämnet, för det är ju ett större sammanhang och flera av er har säkert hört talas om The Green Deal, EU. Och det är att vi faktiskt ska bli klimatneutrala, koldioxidneutrala 2050. Men 2030 då gäller något som heter Fit for 55 som ni ser på bilden. Och det är minskning av växthusgaserna med minst 55% innan 2030. Och vad syftar allt det här till då? Jo, men det är att det ska leda till en rättvis, social, jämlik omställning. Sen att upprätthålla och stärka EU-industrins innovation, konkurrenskraft, samtidigt som lika villkor då säkerställs gentemot ekonomiska aktörer i tredje länder. Och det är ju just den här delen som handlar om CBAM, vilket vi kommer komma in på. Och även då att man ska stärka EUs ställning som den som går i bräschen inom det med grön omställning. Där inte minst våra svenska, västsvenska bolag är mycket starka. Om vi tittar på bilden, då är det den här helheten om klimatmålen 2030. Och precis ovanför där det står klimatmål 2030, där ser ni EUs utsläppshandelssystem. Och det är en koldioxidmarknad som bygger på ett system med utsläppstak och handel med utsläppsrätter för energiintensiva industrier och likaså för elproduktionssektorn. Det är EUs absolut viktigaste instrument för att minska utsläppen. Och sedan det här introducerades 2005, då har man minskat utsläppen med strax över 40%. Sen upp där i hörnet ser ni gränsjusteringsmekanismen då. Och det är gränsjusteringsmekanism för koldioxid, CBAM. Den syftar ju till att säkerställa att EUs insatser för att minska utsläppen, att inte det neutraliseras genom att man förlägger produktion i utlandet eller att man ökar import av mer koldioxidintensiva produkter. Så det här i kombination med det här utsläppshandelssystemet, det är viktiga instrument för EU. Och det fattades beslut slutligen, eller rådet antog formellt det här i april i år och så har det kört igång på allvar här under hösten. Och nu går vi in på detaljerna. Peter Hellman, du får berätta mer. Och hej, och mitt namn är Peter Hellman som Jesper sa. Jag är senior rådgivare och utbildare på Västsvenska Handelskammaren. När vi pratar om CBAM här, eller man säger klimattull, kanske vi borde uttrycka oss för att vara lite enkla. Så kommer detta gälla, och det gäller, fel att säga kommer för det har redan börjat, det gäller import från så kallat tredje land, det vill säga alla länder som är utanför EU. Med undantaget för EES-länderna som där är Norge, Island, Liechtenstein samt Schweiz. Alla andra länder som Indien, Brasilien, USA etc. så inbegrips detta av det här CBAM. Det finns dock ett undantag, det är så kallade lågvärdesförsändelser. De berörs inte och det är sändningar som har ett varuvärde understigande 150 euro. Alla andra varor krävs, och då är frågan vilka varor är detta krävs för då? Nu har man i övergångsfasen, och det är ju den första delen i programmet, omfattat varor av järn, stål, aluminium, gödningsmedel, cement, elektricitet, vätgas. Och det är ju egentligen CO2-intensiva produkter. Nu kommer den här listan, allt eftersom, utökas. Så att vi kommer komma med plastprodukter etc. Och när vi pratar om varor i det här fallet, en vara av järn eller stål. Det är ju allting egentligen från råmaterialet, alltså malmen i sig, fram till färdig produkt. Och som färdig produkt är det skruv, mutter, brickor, alltså jättestora kapitel.
jättemycket och oerhört omfattande. Så egentligen alla stålvaror, alla järnvaror, alla aluminiumvaror kommer i princip omfattas här. Och då är det den stora frågan, hur får jag reda på vad som gäller? Hur får jag fram vilka produkter och om detta omfattar mig? Jo, det gör jag enklast genom att gå in och titta på varukategorierna. Och vi kommer till hur vi gör detta. Men om vi nu börjar här med vad och när ska vi rapportera? Övergångsperioden som vi talar om sträcker sig från 1 oktober detta året, alltså 2023. Så det här har redan börjat. Det är ingenting som kommer att komma, utan detta är igång. Och övergångsperioden löper fram till den 31/12 2025. Så att det är ju i princip 2 år övergångsperiod. Den första rapporten som nu ska skickas in till EU, för det är alltså ska inte ett EU-centralt register, ska nu skickas in senast 31 januari 2024. Och den första rapporten nu gäller sista kvartalet 2023, det vill säga från 1 oktober till sista december i år. Så att det är redan nu det här gäller. Systemet kommer bli skarpt, som man säger, från 1 januari 2026. Genom att det blir skarpt så kommer det här börja kosta pengar. Nu började, talar vi om handel med utsläppscertifikat. Det vill säga, då sätter vi en peng på det hela. Nu under övergångsperioden så måste företagen anmäla sig till ett övergångsregister. Det vill säga, jag måste rapportera mig på en EU-sajt. Och det är egentligen inte konstigare än att jag är registrerad med mitt IORI-nummer. För att när ni som importörer och exportörer för den delen, men ni som importörer ska ha rätten att få göra en förtullning. För att Tullverket ska godkänna er som importör så måste ni vara rapporterade med ert IORI-nummer. Och det, i Sverige är det ju vårt organisationsnummer som föregås av SE, alltså vår landsbeteckning. Samma rapportering måste göras även här, alltså samma registrering måste även göras här gentemot EU för att det här ska vara fungerande. Och då är frågan, vad händer om jag inte rapporterar? Jo, det som sker här nu, som man säger, under övergångsperioden, och här kommer Tullverket vara snälla i början, eller myndigheterna för sig kommer vara snälla i början, för de kommer ge en liten blink, de kommer ringa i klockan och säga kom ihåg nu att det här är rapporteringsskyldigt. Det är att man säger att om jag missar att rapportera under period av 6 månader, missar jag 2 tillfällen under denna tid, så kommer det bli svårt att få tillstånd och bli skarp. Det vill säga, då kommer jag inte vara godkänd som importör. Och är jag inte godkänd, då kommer tullen avvisa mina deklarationer. Vilket gör att det blir i princip omöjligt för mig att importera godset. Och det kan ju påverka mitt företag ganska kraftigt. Nu är ju det mycket frågor och svar kring, och mycket frågor ska vi säga, och krav på svar när det gäller de här rapporteringarna. Och vad hittar jag informationen? Vänder jag och där den myndighet som har ansvaret för CBAM är Naturvårdsverket. På Naturvårdsverkets hemsida ser ni och finner ni väldigt mycket information. Här får ni information och vägledning, vilka villkor som gäller för rapporteringen och inte minst vilka varor som omfattas av CBAM. Och hur ska jag veta vilka varor som omfattas? Jo, det är som så att varje vara som importeras har ju ett eget statistiskt nummer. Det vi förr kallade TARIC-kod, eller det som också HS-nummer, alltså Harmonized System. Det är ju en internationell kod. Och då går man på de 4 första siffrorna i numret. När vi gör en import så har vi en 10-ställig kod. Då har vi någonting som börjar på först kapitlet och sen gå vidare på vad det är för typ av vara. Här kan ni se vilka varor som omfattas.
Och det gör ni enklast genom att ni går in på Naturvårdsverkets hemsida. Finns min vara omfattad här, då är jag rapporteringsskyldig. Punkt, slut. Men själva den här rapporten, hur ska den göras? Den gör jag inte via Naturvårdsverket, utan den här rapporten går in direkt till EU. Och här finner ni med mer vägledning hos Tullverket. Så går ni in på Tullverkets hemsida, www.tullverket.se, och söker på CBAM. Då kommer ni se hur ni kommer vidare. Och då ska ni in i EU-kommissionens portal. Det är där ni rapporterar. Nu kommer det här rapporteras för det första CO2 i antal ton. Rapporten baseras på er importklarering. Hur får jag fram informationen? Hur får jag fram vad det är för siffror som ska in och vad det är för tal? Jo, här är det superviktigt att ni kontaktar era leverantörer. Och har ni inte gjort detta så måste ni göra detta ögonaböj, för det här är bråttom. Alltså det har fram till den 31 i första på er att sammanställa första rapporten. Och då ska er underleverantör tala om vad de har för CO2-utsläpp i produktionen av produkterna. Om jag nu inte får fram den här informationen, är det kört då? Nej, det är det inte. Här finns en möjlighet att komma vidare. Då har man från EU:s sida gjort en sammanställning på ett standard template, ett standardvärde. Och då har man i princip tagit fram de leverantörer som smutsar ner mest, de som har de allra högsta utsläppen. Och då får ni genom det talet gångra er import, det vill säga man går på godsets vikt. Så när ni har er tulldeklaration, och det är ju viktigt att ni får grepp på alla era deklarationer, så att ni ser och ni vet vad ni har haft för import i det fallet. Så ni får ju ta det sammantagna vikten och så får ni gångra detta. Här är det också viktigt att ni har koll på vilka importer ni har haft för att få samman detta. Med det här i bakgrunden att ni ska tänka på att det dessutom kommer ta in mer och mer produkter, så är det ju faktiskt på sin plats att ni redan nu lyssnar med era leverantörer och frågar era leverantörer vad de har för utsläpp, så att ni inte hamnar i tidsnöd. För det var ju återigen det här, lämnar ni inte in informationen i tid så kan det bli i princip kört att få tillstånd när systemet blir skarpt. Så det ni ska göra är rapportera er till övergångsregistret, vilket faktiskt vi på Västsvenska Handelskammaren kan hjälpa er med. Två, prata med era leverantörer så att ni får fram korrekta värden. Tre, sammanställ alla era importer. Och med detta så lämnar jag åter till min kollega Jesper. Tack så mycket Peter, och som alla sett så öppnas det också upp för frågor från er som tittar naturligtvis, så skriv dem i chatten. Men Peter, jag tänker en fråga först, att vi får ju själva väldigt mycket frågor till flera av oss kollegor på Handelskammaren, och de kommer ju och landar ofta i ditt knä. Vilka är de vanligare frågorna och hur svarar du på dem? Ja, den allra viktigaste eller allra största frågan är ju vilka varor rör det sig om. Och sen är fråga nummer två, rör det mig? Visst, och här, vilka varor det rör sig om är ju ganska enkelt. Det var ju återigen gå in på Naturvårdsverkets hemsida och titta, inbyggs mina produkter av detta. Det ser jag ju på det statistiska numret och det är väl angivet på Naturvårdsverkets hemsida. Mer? Några fler frågor? Mer, ja, den andra frågan som är helt enkelt, hur gör jag? Och här är det enklaste, läs på. Alltså skaffa informationen där den finns. Och jag ska ju ärligen säga, det har varit lite skralt i början med den här informationen. Det dröjde ganska länge innan den dök upp. Och nu är det ju Naturvårdsverket som har fått regeringens uppdrag att sköta detta. Jag får säga till Naturvårdsverkets, så att säga, inte försvar, men de var duktiga faktiskt, för att de gick ut ganska
förhållandevis tidigt med bra information som fylls på kontinuerligt. Så där ska ni hålla ögonen öppna och titta på Naturvårdsverkets hemsida. Om du går in och tycker att det är lite svårt att navigera där, sök på sökfältet, det där förstoringsglaset, skriv bara CBAM så ramlar du direkt in på rätt ställe. Och sen får ni gå därifrån, sen säger jag också återigen, gå in på Tullverkets och gör samma sak där. Sök på CBAM så hittar ni all information. Och lite mer om huret, har man verktyg där också så att man ser vad är det man ska rapportera och hur? Ja, verktygen finns och rapporten i sig är ganska enkel, för rapporten bygger på att du talar om vad det är för statistiskt nummer, det vill säga vad det är för varukod, och du talar om vad det är för CO2-utsläpp du har, för det är ju alltså företagets totala import vi talar om hela tiden. Alltså, och här är ju lite utmaning, här är ju mycket utmaning för företaget att kunna sammanställa all sin import så att de får med alla importerna de har haft. Och det kommer ju finnas en liten kontrollfunktion hos myndigheterna, för de vet ju, jag menar, Tullverket vet ju vad du har haft för import. De vet ju hur många kilo du har importerat. Och de kan ju då snabbt jämföra om du har rapporterat alla kilon, alla importerade kilon eller inte. Du är lite inne på det här, men vi fick just fråga, man kan väl se summering av sin statistik på Tullverkets hemsida för sammanställning över vilka varor man behöver rapportera för respektive period? Ja, det kan man göra. Förutsättningen för detta är ju naturligtvis att jag är registrerad på Tullverkets hemsida och har tillgång till informationen, och det hoppas jag att alla importörer är idag. Nu vet jag ju att många importörer och många använder ju, anlitar ju ombud som tar hand om detta för importörens räkning. Men glöm inte det att ombudet har ju inget ansvar i detta, utan det är ju jag ytterst som importör som har det stora ansvaret. Mm. Och du har ju absolut varit inne på det, Peter, i och med att du har räknat upp varorna, men ändå än mer förtydligande kring vilka företag slutligen behöver bry sig om CBAM? Vilka behöver inte göra det? Alla som importerar varor från så kallat tredje länder, det vill säga länder utanför EU, med undantag för Norge, Island, Liechtenstein och Schweiz. Mm. Så importerar jag varor från Kina, Indien, USA etc. så inbegrips jag av CBAM. Så egentligen kan jag nästan säga nästintill alla importföretag som köper varor från länder utanför EU. Och så kan man ju också säga att det här är väl de här produktområdena, vilket är väldigt omfattande, det är initialt. Sen in på 2030-2034, då ska väl det mesta involveras i CBAM? Allt ska involveras, och det är därför man säger nu också att de här kommer att utökas. Det kommer komma kontinuerligt. Nu får vi se. Man säger ju egentligen att det ska utökas efter övergångsperioden. Men jag har ju fått indikationer att detta kan väl kanske ske i slutet på övergångsperioden också. Att man ökar upp mer. Och det är ju att man har en övergångsperiod nu på så lång tid som 2 år. Det är ju för att företagen ska ges möjlighet att anpassa sig. Men det här förutsätter ju också att företagen gör sitt arbete, att man tar det här på allvar. För det här är för många ganska omfattande. Det gäller ju att se ut någon på företaget som har ansvaret och någon som kan säkerställa att detta blir gjort på ett korrekt sätt. För återigen, gör jag inte detta, struntar jag i rapporteringen, så kommer det straffa sig i slutändan. Så att om jag inte har gjort det jag ska göra under övergångsperioden, så kan jag glömma import från så kallat tredje land. Mm. Och kan ju också bara nämnas att det här systemet för utsläppshandel, det har ju funnits så kallade, eller finns free allowances där. Och de kommer ju gradvis fasas ut då i takt med CBAM. Så viktigt att läsa på. Jättebra, Peter. Och ni har också fått bra information kring vilka organisationer man behöver dels ha kontakt med och
få mer information från. Ni kan också få det från Västsvenska Handelskammaren, så ni är mycket välkomna att kontakta oss. Det är ni ju brett inom internationell handel. Vi kan ge stöd med mycket annat också internationellt, att hitta partners, kunder och så vidare. Gå gärna också in på något som heter Exportcenter Väst. Det är vårt, vi koordinerar samarbetet med samtliga aktörer kopplat till exportfrämjandet. Så bara kommer jag på en enda sista fråga. Peter, har du något att tillägga vad gäller vad vi kan assistera med inom det här området? Vi kan hjälpa er med råd och dåd. Vi kan hjälpa er med att anmäla er till övergångsregistret. Många tycker att det är lite mäckigt eller lite besvärligt att hitta fram. Men det är en service vi kan ge er i detta fallet. Sedan då kan vi ge er information också om ni är osäkra vilka varuslag det rör sig om, så kan vi även hjälpa er i det fallet. Och kom ihåg det här. Ingenting som kommer att börja, det här har redan satt igång. Ja, utmärkt. Och vi kommer återkomma under våren med flertalet av alla dessa nya EU-direktiv. Det är ju CBAM och det är CSRD, CSDD, den här due diligence act, mycket mer. Så vi kommer säkert se oss igen här inom 15 snabba inom dessa områden. Men då tackar väl vi för oss, Peter, från Västsvenska Handelskammaren och 15 snabba idag, så får arbetsdagen börja. Tack så mycket. Tack.